ut och går, min lille man. Skitbra hästhållning. Asbra. Vad säger du, lille man? Hur tråkigt? Uff, tråkigt. Färdkost. De här var inte så roliga, tyckte lille man. Nej. Du har faktiskt träffat dem här förut, fast det var ett tag sedan nu. Hekosamu! Så jag fattar inte, är det för att de är fläckiga eller... Alltså, har de någon annan lukt som de bara, wow! Men det är ändå liksom, alltså de fyra benens svans typ. Som en häst. Jag borde inte tycka att det var, men menar. Lillemans flickvän ser ju typ ut så här. Molly. Hon är ju svart och vit fläckig, så det är ju inte färgen. Aj, Lilleman. Här nära. Han vill ju typ hälsa på dem. Ja, du är. Brr. Kom det fler där? De var skitläskiga. Titta, han går ju av sig själv. Det är så jävla stabil. Vänta på mig. Nu har vi kommit en bit in i skogen. Jag har fortfarande väldigt bra hästhållning. Kommit förbi kossorna. Och som ni såg så var han liksom... Han ville ju typ hälsa på dem. Fast han var ju skiträdd också. För han bajsade på sig sen. När vi kom in i skogen. Varför är det så? Varför är hästar nästan alltid rädda för kor? Eller är det bara vi människor som har fått för oss att de är rädda för kor? Ursäkta flåset. Vi går alltså en... Ah! Nu vrickar jag foten också, kuk. Oj, så får man inte säga. Vi går en liten runda här. Som jag brukar skriva om. Jag brukar skriva om. När jag rider den så skriver jag att den heter förlängda. Och det är alltså förlängda skoljoggen. Skoljoggen är liksom... Den sammankopplas med den här, men den här är då lite kortare. Jag tror att vi brukar rida den på en halvtimme ungefär, men då brukar vi också trava och galoppera. Och nu när jag bara går så vet jag fan inte hur lång tid det tar. Vad kan det ta då? 40 minuter eller något? Jag vet inte. Skitsamma. Och själva skoljoggen... tar väl kanske 45 minuter om man travar och galopperar. Så vi får se hur lång tid det tar. Jag gick, kommer fan inte ens ihåg, klockan var 13.55. Så 5:05 gick vi från stallet. Så vi får se hur lång tid det tar innan vi är tillbaka. Vi ska förbi kossorna igen också på hemvägen, annars blir det jävligt långt hem. Just att vi överför. Men sluta. Motionsrunda. En jävla käkarunda. Jo, att vi överför våra rädsla till hästen. Och
det vet ju alla som håller på med hästar, att märker hästen att vi är rädda, då blir de rädda. Då gör de ingenting som vi ber oss om, eftersom att den känner av våran rädsla och osäkerhet. Och liksom att fan, det här var ju läskigt. Hon säger ju att det här är läskigt. Varför ska jag gå förbi här då? Men nu sa ju inte jag det till Lilleman. Jag sa ju till honom att de här är inte farliga. För jag vet ju dessutom att han har gått förbi där flera hundra gånger förut. När jag dessutom har ridit. Visserligen med sällskap. Och där kan jag tänka, där är det så annorlunda. Eller annorlunda, ska man inte säga. Typ som att Lilleman vore värsta annorlunda hästen. Han är väl helt normal egentligen. Men jag tycker också att tilliten mellan mig och Lilleman är väldigt, väldigt bra. För att om jag till exempel, jag tänker om jag hade suttit på hans rygg nu, när vi skulle gå förbi kossorna, då tror inte jag att det hade varit lika lätt för mig att få förbi honom. För att nu var det liksom inte svårt. Han gick bara efter mig. Alltså hade han fått välja hade han ju såklart gått hem. Men nu fick han ju inte det, för att jag sa ju till honom att nu ska vi gå förbi här. Vänligt men bestämt, och att det är inte farligt. Och jag tror att många, fan jävla finger, så jag tänker ni ska få se Lilleman lite också, men det kanske inte går så bra. Så och det är det här jag menar med, eller för jag är med i en grupp på Facebook också som heter hästhållning. Typ på naturligt vis eller något sånt där. Jag kan kolla upp det sen om ni är intresserade. Och då har de startat som en liten tråd att man svarar på en fråga och så ställer man en ny fråga. Men man får inte ifrågasätta. Och man får inte döma och man får inte liksom, ja. Så då fanns det en fråga där. Typ vad, jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Men det handlar om liksom, vad har du för fördomar mot andra liksom häst... Gud! Värsta flugsvärmen. Jag trodde det var getingar först. Fan, skiter ner mig. Vad har du för fördomar mot andra hästmänniskor? Eller liksom en specifik gren eller och så vidare. Och då så tänkte jag, jag hann inte svara på den frågan själv. Men jag tänkte för mig själv att om jag hade hunnit svara på den frågan så hade jag skrivit att... ridfolk. Jag är också ett ridfolk, men jag tycker ändå inte att jag helt passar in i enbart ridmänniska eller ridfolk eller ridvärlden. Så då tänkte jag att det första jag tänkte på var ju liksom ridfolk som då liksom fegar ur. Alltså att typ om det hade kommit en ko där då. Åh! Nej, min häst är rädd. Ja, den är rädd. Men betyder det att den får vända? Nej, det betyder inte. Den måste gå förbi. För att det är du som bestämmer det. Och just så här. Åh nej, här är ett dike med vatten i. Min häst gillar inte vatten, så vi vänder. Att det blir så här. Man skiter i saker för att man själv är rädd. Och då blir ju hästen rädd. För du säger ju till den omedvetet att det är farligt. Och det hatar jag. Alltså har jag bestämt mig för en runda, då tar vi en runda. Vilken, vad fan som än helst står i vägen ungefär. Nej, det är klart jag inte tvingar honom att... Eller inte fan vet jag. Nej. Men jo, har jag bestämt mig för en runda, då tar vi en runda. Då tar vi den rundan. Vare sig jag rider själv eller om jag rider tillsammans med någon. Och jag tror att många gånger, alldeles för många gånger, så gör just ridfolk, även travfolk också, vet jag. Men överlag är jag mest van vid att ridfolket vänder och går hem. Typ hästen börjar bocka lite. Nej, jag vill gå hem. Jaha, varför då? Varför har du inte talat om för din häst att ge fan i att bocka av mig för att vi ska rida nu? Och liksom, varför gör man så? Tycker man att det är mysigt att rida ut i skogen, då måste man ju för fan kunna göra det. Utan att
behöva gå hem 8 gånger av 10 för att hästen blev rädd. Fast det egentligen inte är så. Det är du som är rädd och du överför din rädsla till hästen. Så tycker jag. Och så upplever jag att det många gånger är. Det var typ det som jag hade att säga nu. Lille mamma traskar på där bak. Bara, fuck off.